Hejsan! Här blir det nu en repetition utav första kapitlet i matematik 4. Och kapitlet handlar om trigonometri och vi börjar bara med de enkla grundläggande definitionerna på sinus, cosinus och tangens som ju utgår ifrån en rätvinklig triangel. Finns i formelsamlingen men väldigt bra att kunna utantill. I det här kapitlet introducerade vi enhetscirkeln och här har vi en bild av enhetscirkeln där vi kan se två viktiga samband. Nämligen att här har vi ett sinusvärde, sinus läser vi av på y-axeln och att det är två vinklar som faktiskt motsvarar samma sinusvärde. I det här första varvet utav enhetscirkeln, nämligen vinkeln V och vinkeln 180 grader minus V. Därav har vi det första sambandet. Sinus 180 grader minus V är samma som sinus V. När det gäller cosinus så ser vi att vi har symmetri här så att det är samma värde på de här ställena fast olika tecken. Så därför kan vi säga att cosinus för 180 grader minus V är lika med minus cosinus V. Det här är användbara samband. Vi har tre trigonometriska satser som är repetition ifrån kurs 3C. Vi har först areasatsen som gör att vi kan bestämma arean utav en triangel, godtycklig triangel utan att känna till höjden. Genom att vi tar en sida multiplicerat med en annan sida och multiplicera sedan med sinus för mellanliggande vinkel och sen delar vi den produkten med 2. Alltså b gånger c gånger sinus v dividerat med 2. Och såklart kan vi ju använda vilken vinkel som helst i det här. Och vi hade sinussatsen med vilken vi kan bestämma en vinkel som vi inte känner till eller en okänd sida. Satsen säger ju att sinus för en vinkel delat med motstående sida är densamma oberoende av vilken vinkel jag utgår ifrån. Så sinus A delat med A är lika med sinus B delat med B som är lika med sinus C delat med C. Och jag kan ju lika gärna vända de här kvoterna tvärs om. Likheten måste ju gälla även då. Här får vi komma ihåg att det händer ju ibland att vi får två lösningar när vi använder sinussatsen. Det får man vara observant på. Och den tredje triangelsatsen, det var cosinussatsen, som används för att bestämma en okänd vinkel eller okänd sida i en godtycklig triangel. Cosinussatsen såg ut så här. Om jag känner till tre sidor och ingen vinkel alls, då måste jag använda cosinussatsen. Det fungerar inte med sinussatsen. När jag använder cosinussatsen behöver jag inte tänka på det här med att det kan bli två olika fall. Skulle det vara så kommer det att falla ut automatiskt ur beräkningen. Nytt i den här kursen är trigonometriska ettan. Som säger att kvadraten på cosinus plus kvadraten på sinus för samma vinkel är lika med 1. Och det är mycket enkelt att med hjälp av enhetscirkeln visa att detta stämmer. För här har vi ju nu en rätvinklig triangel och den sidan är cosinusvärdet, den sidan är sinusvärdet. Och Pythagoras sats ger oss att kvadraten på den plus kvadraten på den är hypotenusan i kvadrat och i det här fallet är ju det värdet 1 när vi är i enhetscirkeln. Och trigonometriska ettan är användbar i många olika sammanhang. Här har vi ett exempel. Vi vet att cosinus v är minus 2 femtedelar. Vi ska bestämma sinus v och tangens v och vi säger att det här ska göras exakt. Vi kan därför inte bara utan vidare använda miniräknaren för det här. Ja, och då innebär det att jag på något sätt måste ta reda på sinusvärdet och då har vi ju det här sambandet mellan sinus och cosinus.
Och löser jag ur sinus ur det sambandet så har jag att sin, eller sin kvadrat rättare sagt. Då har jag att sin kvadrat v är lika med 1 minus cos kvadrat v. Och då bara stoppar jag in det kända cos-värdet och tar kvadraten på det. Och får fram att sin kvadrat v är 21 25-delar. Och då är alltså sinus plus eller minus värdet, roten ur det. Och det får jag som plus eller minus kvadratroten ur 21 femtedelar. Sen fick jag en information att vi ligger mellan 180 och 270 grader, det vill säga den här tredje kvadranten. Och då inser jag att sinusvärdet här måste vara negativt. Och jag kan alltså smälla upp det. Svara på frågan. Därefter skulle vi bestämma tangensvärdet, tangens v. Och då vet vi att tangens är lika med sinus delat med cosinus. Och det ger oss ju den här kvoten som vi då kan förenkla. Och vi får fram värdet roten ur 21 halva. Vi tittar på det här. Förenkla uttrycket som ser ut så. Vad kan vi göra? Jo, här kan vi använda trigonometriska ettan. Så täljaruttrycket blir 1 minus cos 2x. 1 minus cos kvadrat x enligt trigonometriska ettan, och då inser jag att den här kan jag skriva om med konjugatregeln. Dela upp den i två faktorer och jag ser att en av de här kan jag förkorta bort. Och byter jag sedan tecken i parentesen när jag tar bort den, så har jag resultatet cosinus x. Vi har härligt och arbetat med additions- och subtraktionsformlerna för sinus och cosinus. Här finns de, och de finns ju såklart i formelsamlingen. Vi tittar på ett par exempel på hur de här satserna kan tillämpas. Här har vi förenkla det här uttrycket. Och vi har då sinus x plus 30 grader och cosinus x minus 45 grader. Här har jag plockat fram formelsamlingen och ser att det blir den första likheten jag använder på den första termen och den sista likheten här. Subtraktionssatsen för cosinus som jag använder där. Och då är det bara att utföra det här, den här omskrivningen. Så vi får först sinus x gånger cosinus 30 grader plus cosinus x gånger sinus 30 grader. Det var den första termen. Och sen, vad har vi här? Jo, här blir det ju då cosinus x gånger cosinus 45 grader plus sinus x gånger sinus 45 grader. Därefter går jag till tabellen som ju också finns i formelsamlingen och kollar upp de exakta värdena för cosinus 30 grader och sinus 30 grader samt cosinus 45 grader och sinus 45 grader. Och byter ut de faktorerna mot dessa exakta värden. Och jag har då två sinustermer, roten ur 3 halva, roten ur 2 halva, och jag kan alltså samla ihop det på det här sättet. Och för cosinus får vi en halv plus roten ur 2 halva. Så där blir alltså det där uttrycket då det är förenklat. Ett annat exempel som vi ska lösa utan miniräknare. Bestäm det exakta värdet för sinus 75 grader. I tabellen finns inte något 75 grader med, så jag måste tänka på något annat sätt. Och då inser jag att 75 grader är ju faktiskt detsamma som summan av 30 grader och 45 grader. Så jag skriver om det hela på det viset och använder den här första satsen, additionssatsen för sinus. Och därefter återigen sätter vi in de exakta värdena för 45 och 30 grader och samlar ihop det i en term på det viset. Ett litet bevis kan vi också stöta på i samband med det här. Vi ska visa att cosinus x plus 270 grader är sinus x. Och förstår att här är det lämpligt att börja med att skriva om det hela med additionssatsen för cosinus. Och det är gjort här. Följer alltså det. Den förenklingen. Och vi inser sedan, när jag kommit så här långt,
att jag ska ta reda på hur mycket cosinus 270 grader är och sinus 270 grader. Och det har jag ritat in i enhetscirkeln här och jag ser att cosinusvärdet blir 0 och sinusvärdet blir minus 1. Så sista steget här innebär att vi får minus minus sinus x, det vill säga sinus x, och det var det vi hade i högra ledet. Vi tar och går vidare. Innan vi lämnar enhetscirkeln så vill jag bara uppmana alla att göra en grej, nämligen lära sig de här exakta värdena utan till. Det är mycket enklare än vad man kanske tror. För tittar man i tabellen där alla de exakta värdena finns, så förutom 0 och 1 i tabellen så stöter man på värdet en halv, roten ur 2 halva och roten ur 3 halva. Den här roten ur 2 halva kan ju vara skriven på ett annat sätt. Nämligen som 1 delat med roten ur 2. Jag inser att multiplicerar jag med roten ur 2 i täljare och nämner det här så landar jag på det där värdet. Och om jag börjar här med att på axlarna skriva in de här tre värdena. En halv, det är ju 0,5, det ligger ungefär där. Kollar jag värdet på roten ur 2 halva så är det ungefär 0,7, hamnar där. Och kollar jag värdet på roten ur 3 halva så är det knappt 0,9, vi ser att det hamnar där. Samma markering gör jag på sinusaxeln, en halv, roten ur 2 halva och roten ur 3 halva. I storleksordning har vi alltså minst, mellan och störst. Om vi sen tittar i den här tabellen så har vi ju i första kvadranten 5 olika värden. Det är 0 grader, 30, 45, 60 och 90. Och 0 och 90 behöver vi väl inte kommentera för det är oerhört enkelt att läsa av dem. De andra värdena, 30 grader, 45 grader och 60 grader, har jag ritat in här på ett ungefär. Och om vi börjar med cosinusaxeln, det minsta av de här tre värdena det var en halv och den ligger ungefär där. Ja, vilken vinkel är det? Jo, den största här, det är 60 grader som hamnar där. Den som har det näst största, mittersta värdet, ja det är ju det mitten mellan 30 och 60 grader, det är 45 grader. Den har vi där, roten ur 2 halva och vi noterar att på sinusaxeln har vi också roten ur 2 halva. Vi vet ju att vi har symmetri här. För 45 grader så är det ju samma värde på sinus och cosinusaxeln. Går vi till det största på cosinusaxeln så ser vi att det motsvarar den minsta av vinklarna, 30 grader. Går vi istället och läser av på sinusaxeln så är ju 30 grader motsvarande en halv. Och 45 grader har vi kommenterat redan. Och 60 grader är motsvarande roten ur 3 halva. Så, jag kan alltså väldigt enkelt, om jag har den här bilden framför mig så kan jag ju läsa av värdena och jag behöver inte ha någon tabell tillgänglig. Och det där hade jag ju kunnat utvidga vidare till hela den här enhetscirkeln. Vi går vidare. Ur additionssatserna kan jag härleda formlerna för dubbla vinkeln, för både sinus och cosinus. Cosinus har ju tre olika varianter. Det är den första här som jag härleder. Med hjälp av trigonometriska ettan kan jag göra den här omskrivningen och eller den där. Och jag använder ju den form som är lämpligast. När det gäller sinus för dubbla vinkeln så har vi bara ett sätt att utveckla det på. Ett exempel på det här. Bestäm det exakta värdet av cosinus 2v om sinus v är minus 2 tredjedelar. Ja, och då inser jag att cosinus 2v det är någon av de här som passar att använda. Eftersom det bara är sinusvärdet jag vet så verkar det ju vara rimligt att använda den tredje varianten. Så jag skriver om det som 1 minus 2 sin 2v. Och 2 gånger, här blir det alltså minus 2 tredjedelar i kvadrat. Som alltså blir 4 niondelar och jag utvecklar och förenklar det där. Och jag får en niondel. Vi tar det här exemplet också. Bestäm det exakta värdet av sinus 2v. Om sinus v är minus 2 tredjedelar och v ligger i fjärde kvadranten. Sinus 2v, vi har bara ett sätt att skriva om det på.
Och här kände vi till sinusvärdet för vinkeln men inte kosinusvärdet. Så här får vi ta ett mellansteg och bestämma med trigonometriska ettan vad kosinusvärdet är. Det blir ju 1 minus 2 tredjedelar i kvadrat. Vi landar på 5 niondelar. Tar jag kvadratroten ur det så har vi plus eller minus roten ur 5 tredjedelar. Och vilken vi väljer där, ja, den står att den ska ligga i fjärde kvadranten. Och kosinusvärdena här är ju positiva, så vi kan sätta den negativa lösningen inom parentes. Och vi får sinus 2v som 2 gånger kosinusvärdet där och gånger det kända sinusvärdet. Vi landar på minus 4 gånger roten ur 5 niondelar. Vi har arbetat med bevis i det här kapitlet. Ett bevis är ju ett logiskt resonemang för att visa att ett påstående är sant. Och vi använder oss av logik som kan översättas med någon form av slutledningskonst. Vi har två typer utav symboler. Den där symbolen står för implikation och den där står för ekvivalens. Implikation innebär att ett påstående bara gäller åt ena hållet, medan ekvivalens innebär att den gäller åt båda hållen. När vi har en implikation, det vill säga P leder till Q, så kan vi föra ett bevis som vi kallar för ett direkt bevis. Och det innebär att man utgår ifrån P och visar att Q stämmer. Man visar helt enkelt att P leder till Q. Men vi kan också göra ett indirekt bevis. Och det innebär att man utgår ifrån att Q inte gäller och visar att då gäller inte heller P. Vi säger att icke-Q leder till icke-P. Observera att när jag gör ett indirekt bevis så visar jag alltså motsatsen fast åt andra hållet. Vi har också något som kallas för motsägelsebevis, och det är när man har någon form av påstående och man utgår från att påståendet inte gäller och visar att då får man en motsägelse. Alltså måste påståendet vara sant. Vi belyser med ett exempel. Vi ska här göra ett direkt bevis. Ett jämnt tal och ett udda tal har en produkt som är ett jämnt tal. Ja, vi gör ett direkt bevis och utgår alltså ifrån att vi har ett jämnt tal och ett udda tal. Ett jämnt tal A. Ett jämnt tal kan ju skrivas som 2 gånger ett godtyckligt heltal 2m. Och vi har ett udda tal B som jag skriver som 2 gånger n plus 1. Observera att jag har en annan bokstav. Annars skulle man ju tro att B måste vara precis 1 större än vad A är. Och så är det ju inte. Så 2n plus 1. Jag ska bilda produkten. Då blir det alltså 2m gånger 2n plus 1. Här väljer jag att bryta ut 2an för att det ska bli tydligt sen att det är ett jämnt tal. Eller kan vi säga så här, jag väljer att multiplicera in m så att jag bara har 2an kvar utanför. Och då står det 2mn plus m. Och jag slår fast att det här måste ju vara ett heltal, för jag har bara heltalskoefficienter termer här. Och då kan det här skrivas som 2 gånger k. Det blir väldigt tydligt att här har jag nu fått ut ett jämnt tal. AB är jämnt, vilket skulle bevisas. Sen var frågan, gäller satsens omvändning? Och här kan man väldigt enkelt svara nej på den frågan, därför att det räcker ju med att jag hittar ett motexempel. Omvändningen skulle ju säga att en jämn produkt består av en jämn och en udda faktor. Fast det kan vi ju absolut inte säga att det alltid gör. Och genom att lyfta fram det här exemplet, 8 gånger 2 lika med 16, så har jag ju motbevisat detta. Så svaret är alltså nej. Vi tittar också på det här indirekta beviset. Om N2 är ett udda tal, så är N udda. Vi kallar N2 udda för P. N udda för Q.
Och jag reder först ut, vad innebär icke p? Jo, det är ju motsatsen till att n2 är udda, det vill säga n2 jämnt. Vad betyder icke q? Motsatsen till att n är udda, det vill säga n är jämnt. Ska jag göra ett indirekt bevis så utgår jag alltså ifrån det här, att n är jämnt. Det vill säga n är lika med 2k. Jag ska ta n i kvadrat. Jag får 2k i kvadrat, vilket är 4k2. Här väljer jag också att bryta ut 2an ur det där. Och då har jag 2 gånger 2k2. Och eftersom k är ett heltal så är det här ett heltal som jag kan kalla för m. Och jag har fått fram att det där är lika med 2m. Och då är saken klar. N kvadrat är jämnt, vilket skulle bevisas. Vi är framme vid sista delen här i kapitel 1 och det handlar om trigonometriska ekvationer. Och vi börjar med de två grundekvationerna. Sinus x lika med k. Ja, jag kan enkelt slå ut ett värde, en vinkel på miniräknaren. Och jag vet att det finns en till som är 180 grader minus den. Men ska vi ha samtliga lösningar så måste vi också lägga till n gånger 360 grader. För cosinus har vi då två lösningar också. Den ena är plus vinkeln jag får på miniräknaren och den andra är minus d. Plus minus v plus n gånger 360 grader. Sen har vi klart för oss att för både sinus och cosinus gäller det att om den här siffran k inte ligger mellan minus 1 och 1 så kommer lösning att saknas. Alltså har jag till exempel sinus x 0,64. Jag slår ut vinkeln på miniräknaren 39,8 grader. Jag får första vinkeln till d plus n gånger 360 grader och den andra blir 180 grader minus den vinkeln. Plus n gånger 360. För cosinus, cosinus x är 0,52. Jag får ut vinkeln 58,7 grader. Och ger svaret plus minus 58,7 grader plus n gånger 360 grader. Och vi utvecklar det här till att inte längre bara vara x som vinkel. Här har vi 2x i det första exemplet. Och då får vi istället, när vi slår ut vinkeln, talar om att det är 2x som är 22,3 grader plus n gånger 360. Eller den jag får genom att ta 180 grader minus 22,3 grader plus n gånger 360. Det är viktigt att komma ihåg att redan i det första läget här slå ut, notera, skriva upp båda de här lösningarna. I nästa steg dividerar jag med 2. Och då får jag 11,2 plus n gånger halva perioden, 180 grader. Och den där lösningen blir då sådär. Vi tar cosinus x halva är minus 0,58. Jag slår ut x halva till plus eller minus 125,5 grader plus n gånger 360 grader. För att få x sen då så får jag multiplicera med 2. 251 grader plus n gånger 720 grader. Vi har ytterligare en sak här i våran vinkel. Vi har minus 20 grader. Vi har cosinus 3x minus 20 grader lika med minus 0,58. Här gör jag på precis samma sätt. Jag börjar med att slå ut vad den här vinkeln motsvarar genom att knappa in det på miniräknaren och jag får plus eller minus 125,5 grader plus n gånger 360 grader. Nästa steg blir ju att addera med 20 på båda sidorna. Och för att få till det här så behöver jag dela upp det här i två fall. 3x är antingen 125,5 grader plus 20 plus n gånger 360 eller minus 125,5 grader. Plus 20 plus n gånger 360. Två olika beräkningar för detta. För här landar vi ju på helt olika värden. Vi har 145,5 grader där. Och minus 105,5 grader där. Och det sista steget är ju att dividera med 3. Perioden i det här fallet hamnar på 120 grader. Vi har 2 gånger sinus 3x är 1,2.
Och här får jag börja med att dividera bort konstanten, tvåan, och vi har det där. Så 3x är 36,9 grader plus 1 gånger 360 eller den jag får genom att ta 180 minus 36,9 grader. Och så dividerar vi med 3. Ibland har man ett intervall, ett begränsat intervall, om man vill att plocka fram alla lösningar inom det intervallet. Så i det här fallet så slår vi ut på miniräknaren vilken vinkel det här handlar om. Det är 22,33 grader. Och då får jag att 2x är 22,33 plus 360 grader eller den som jag har skrivit här nere, 180 minus 22,33. Sen dividerar jag med 2 förstås då i båda de här fallen. Ha, vilka vinklar får vi i intervallet 0 till 400 grader? Och då får jag reda ut det här. Jag inser att det går bra att låta n vara 0. Då blir vinkeln 11,7 grader. Om vi låter vinkeln vara 1, då hamnar vi på 191,7 grader. Det går också bra. Vi låter vinkeln vara 2, eller n:et vara 2. Då är det 360, 371,7 grader. Det går bra. Men låter jag n vara 3 så kommer jag att hamna utanför 400 grader. Så här fick jag 3 vinklar. Här. Det går bra att låta n vara 0, då är det 78,8. Om n är 1 så hamnar vi på 180 plus 78,8. Det blir 258,8 grader. Låter vi n vara 2 så kommer vi att hamna över 400 grader. Så de 5 lösningar vi fick här är de här. Vi tar och går vidare. En ekvation kan också bestå av flera sådana här trigonometriska termer som i det här fallet. Vad hittar vi på då? Jo, då ser jag att sinus x finns i båda de här termerna så den kan jag bryta ut. Och då får jag inse genom nollproduktsmetoden att sinus x kan vara lika med 0. Eller så är 3 gånger sinus x lika med 1. Om sinus x är lika med 0, jag går till enhetscirkeln, noterar att det har vi där. Och det har vi där. Och jag skriver den som 0 grader plus 1 gånger 180. För varje 180 grad får jag en ny lösning här. Vill jag så kan jag såklart skriva den som 0 grader plus 1 gånger 360 grader. Och 180 grader plus 1 gånger 360. Det här är ett lite effektivare skrivsätt bara. Den andra varianten, 3 sinus x är 1, ger oss att sinus x är en tredjedel och vi slår ut på miniräknaren 19,5 grader plus 1 gånger 360 eller den andra är 180 minus det plus 1 gånger 360. Vi tar ytterligare ett exempel. Vi har att cosinus 2x är lika med 2 sinus x minus 3 och det här är lite besvärligare, för här har jag inte samma vinkel. Där står det 2x och där står det bara x. Eftersom jag måste åtgärda det så tänker jag här dubbla vinkeln helt enkelt. Jag vill göra en omskrivning med hjälp av dubbla vinkeln för cosinus. Och då ser jag att på höger sida har vi sinus x och då är det lämpligt att välja den variant utav de här tre omskrivningarna som innehåller sinus och den såg ut så här. 1 minus 2 sin 2x får vi då på vänstra sidan och höger sida det där. Sen gör jag så att jag samlar de här alla termer på en och samma sida. Jag får 2 minus 2 sin 2x minus 2 sinus x och så blir det plus 4 och så lika med 0. Och när jag har det här, jag ser att jag kan inte göra någon sån här utbrytning och använda nollproduktsmetoden eller någonting sånt. Men jag ser att jag har en kvadratterm och en ren term och så har vi en sist sifferterm.
Och då tänker jag att jag låter sinus x vara lika med t. Och skriver om ekvationen så här, ser att det är PQ-formen jag får lov att använda. Och den vanliga proceduren ger mig så småningom att t blir minus en halv plus 3/2 ger 1. Eller värdet minus 2. Jag har satt värdet minus 2 inom parentes därför att när jag går till nästa steg här. T var ju detsamma som sinus x och sinus x kan inte vara minus 2. Så den där är inte giltig. Så vi har bara en lösning, nämligen att sinus x är lika med 1. Och då blir x alltså 90 grader plus 1 gånger 360. Och nu är vi framme vid det absolut sista exemplet. Den här ekvationen. Här har vi också det här problemet att det står 2x där och x där. Så här börjar jag med att skriva om vänsterled med formen för dubbla vinkeln. Och här är det ju för sinus och den säger ju att sinus 2x blir 2 sinus x gånger cosinus x. Högersida oförändrad. Jag samlar termerna på vänstersida. Och det fina här är att jag ser att jag kan bryta ut sinus x och jag kan till och med bryta ut 2 gånger sinus x. Och kvar har jag 4 cos x minus 1 lika med 0. Så vi får alltså enligt nollproduktsmetoden att 2 gånger sinus x är 0, det vill säga sinus x är 0. Och om sinus x är 0 så är vinkeln antingen 0 eller 180 grader. Plus såklart 1 gånger 360. Jag väljer att skriva den här bara som 0 grader plus 1 gånger 180. Den återkommer ju för varje 180 grad. Jag behöver inte ens skriva ut nollan utan kan säga att x är 1 gånger 180 grader. Den andra var den här. 4 cosinus x är 1. Cosinus x är en fjärdedel och jag slår ut på miniräknaren och får fram plus minus 75,5 grader plus 1 gånger 360 grader. Det var en sammanfattning av första kapitlet. Tack och hej!